Jag tror att det finns ett samband mellan mordet på Ben Ekland och attentatet på F21. Polisen gav nämligen honom uppgifter om att det var en lokal vänstergrupp som låg bakom attentatet. Strax innan Benny skulle publicera det här så mördades han. Bengtsson, ta första bästa plan till Luleå. Du, glöm inte mössa och vantar. Det är jävligt kallt här uppe. Kan du bekräfta att morden är sammankopplade? Du hörde fel. Nej, det gjorde jag inte. Det är skitsnack. Du har ju dött en till, eller hur? Jag vill att du tar känsligt. Men jag har ju världens story. Storyn ligger på is. Du tar känsledigt från och med nu. Du, jag tror jag hittade en seriemördare. Kolla upp det på en gång. Gå rätt upp på gatan. Jag ringer en bil. Hallå?